Så var tog ni vägen som tyckte att Anna Lind, utrikesminister i Sverige, skulle dö? Seriöst. Det kanske var en sak liksom att Olof Palme dog. Men varför mörda? Det var en person som gjorde det. Han hette då Mihailovic. Han kom från ett annat land. Han var krigsskadad som barn. Men vad var han? En stalker. Det finns en jävla gubbe som säger att jag följer efter han och är stalker. Men den är uppe hela natten där jag bor. Det är alltid samma tema. Vad händer när du skulle betala tillbaka skatten? Jag ser några olika människor i Sverige. Den ena heter Jonathan, kallar sig för min svåger. Den andra heter den här Hanna. Vilka är uppe på natten? Jo, de som liksom griper tag i smyg. Och den här EN. Som inte sover, som ska till läkarbesök imorgon och ordna upp allt. På torsdagen. Inför helgen. Vilka är de? Bensoberoende. Beroende av bensodiazepiner. De mest farliga i hela världen. De som behöver Susan Flaherty sömntablett. De som behöver Imovan. Oxascand. Oxazepam. Stesolid. Något muskelavslappnande, för annars blir de stela. Och då måste de typ ha något uppåtkäk. De måste slå i väggen. De måste skrika och höras. Ni har väckt upp mig nu, alla ni som är bensoberoende och väntar på läkarbesök imorgon. För att få lite oxynorm. Lite lugnande, lite sömntablett för 4 veckor, för 1 vecka. Hela världen, ni som är beroende av bensodiazepiner och har triggat igång era hjärna så att ni egentligen aldrig sover. Just nu har ni väckt upp mig. Är du i rummet bredvid en tablettmissbrukare av benso? Lycka till, ni är mördare och ni är de absolut värsta, de tråkigaste och de som inte har någon fantasi och magic och de som försöker att stoppa Mr. Johnny Depp. Tackar.